På samma sätt som Fagerhultsprodukter lyser upp tillvaron i offentliga miljöer effektiviserar Lindes autotruckar materialhanteringen i företagets fabrik. Fagerhult har använt autotruckar sedan 2019 och övergången har förändrat materialhanteringen en hel del. Våra utmaningar inom materialhantering är att vi har en jättestor artikelflora, så vi har extremt mycket material som vi behöver ställa emellan. Så att det är mycket truckar, det är mycket människor i verksamheten. Vår främsta anledning till att gå över till automation är egentligen att vi behöver se över hur vi jobbar i vår verksamhet med effektivitet bland annat. Och vi såg att logistiksidan är någonting där vi har stor förbättringspotential. Anledningen till att vi valde Linde var egentligen att vi gjorde en gedigen research där vi skickade ut en kravspecifikation till en mängd olika leverantörer. Och efter att vi hade träffat leverantörer och gjort en mängd referensbesök så föll valet på Linde. Främsta anledningen var väl deras tekniklösning skulle jag säga. Sen en annan del som var extremt viktig för oss var hur Linde jobbar med sina säkerhetslösningar. Linde satte säkerhet väldigt högt på sin agenda. Allt från hur vi skulle göra när vi implementerade lösningarna sen till de framtida lösningarna på truckar. Att de hade ett bra säkerhetspaket från början. Automationen har påverkat oss positivt. Vi har öppnat upp blicken för hur vi kan använda automation i verksamheten och hur vi kan förbättra vårt materialflöde både nu och i framtiden. Fördelarna med automatisering är att vi lär oss att arbeta människa mot maskin. Och de här onödiga transporterna som vi har haft tidigare i verksamheten, där vi kör tomgafflat, de personerna behövs på andra ställen bättre. Och vi effektiviserar hela verksamheten med automationen egentligen. Jag tycker man ska överväga automation om man har icke-värdeskapande transporter, där man egentligen flyttar en transport från A till B. Truckarna är baserade på Lindes standardtruckar och tekniken erbjuder en komplett logistiklösning som snabbt och enkelt installeras i befintliga lagerlokaler. På Fagerhult har man alltid velat göra kundens vardag bättre och mer produktiv. På samma sätt gör Linde Robotics materialhanteringen enklare och mer effektiv för alla som jobbar med Fagerhults armaturer.